Missouri har drabbats hårt av översvämningarna i USA som krävt minst 49 människors liv. Här syns ett hus som svepts med vattenmassorna. Bara i Missouri dog minst 14 personer under onsdagen till följd av ovädren efter julhelgdagarna. Delar av landsbygden runt Mississippifloden har svalts av de enorma vattenmängderna. Och myndigheter i Missouri befarar att skyfallens värsta konsekvenser är att vänta inom kort. Många har tvingats fly sina hem och myndigheterna råder invånarna att hålla sig borta från vägar. Många av de omkomna är just bilister som underskattat vattendjup och de starka strömmarna i det kalla vattnet.